Nu ska det handla om sexuella övergrepp och våld inom idrottsrörelsen i Sverige. Exemplen är tyvärr, får man väl säga, många. Senast den 41-årige idrottsledaren i Blekinge som åtalas för 100 grova brott mot 12 pojkar. I vintras en idrottsledare i 30-årsåldern som dömdes till 8 års fängelse för grov våldtäkt mot barn. Och för några år sedan så berättade en av våra absolut största idrottsstjärnor, Patrik Sjöberg, om hur han själv hade utnyttjats av sin tränare under många år. Varmt välkommen till Patrik. Tack så mycket. Och till Nina Rung som är kriminolog också. Välkommen Nina. Ja. Vi börjar väl med idrottsbrevet och idrottskartan. Vad är det här för någonting? Ja, idrottsbrevet är ju ett verktyg för klubbar och föräldrar att kunna påverka. Dels föräldrar att kunna påverka klubbarna att börja jobba med de här frågorna på ett riktigt sätt. Många klubbar säger att vi jobbar med de här frågorna, men det är en sanning med modifikation. Mm. Precis, det är 13 riktlinjer helt enkelt som ingår i det som vi kallar idrottsbrevet. Ja. Som följer man dem så tänker vi oss utifrån vår kunskap och erfarenhet att vi jobbar mot sexuella övergrepp och framförallt förebyggande inom klubbarna. Så man som förälder så skickar man alltså in det här idrottsbrevet till den klubben som man har? Det är bara att klicka på idrottsbrevet.se och ja, där finns allting förberett och då går det direkt till klubben. Ja. När klubben sedan har gått med på de här och börjar jobba med de här frågorna, då blir de en orange prick på idrottskartan. Och då kan föräldrar redan titta, vad har jag för klubbar i mitt område? Mm. Vilka klubbar jobbar med de här frågorna? Mm. Så att jag tror de flesta klubbarna är väldigt måna om att komma med här. Mm. Vad är er upplevelse av hur det ser ut i klubbarna idag innan idrottsbrevet har etablerats? Kvaliteten alltså? Ja, men kvaliteten kring att jobba mot sexuella övergrepp, den är ju väldigt, väldigt låg. Och det är ju inte egentligen bara idrottssverige, utan det är ju generellt så är vi dåliga på att förebygga den typen av brott. Så att det här är ju en hjälp och en möjlighet för idrottssverige att faktiskt få praktiska, konkreta verktyg att jobba förebyggande med de här frågorna. Och det handlar om att jobba med könsnormer, eller jobba med kroppslig integritet, att man hjälper barn att förstå vad går mina gränser, vad går andras, vad gör jag om någon övergreppar mig eller på något vis tar på mig på ett sätt som inte känns okej. Och att vuxna får kunskap att faktiskt möta barn som har varit utsatta eller blir det. Och sen när det gäller utsatthet just inom idrottssverige så finns det i den senaste forskningen visade att det var ungefär 5% som av barnen som har blivit utsatta av en ledare eller tränare. Men det är ju var femte barn i Sverige som har varit utsatt för ett sexuellt övergrepp för det att de fyller 18 år. Mm. Så att det är ju en enorm mängd barn. Och förövare finns ju där barn finns, så är det ju. Det är liksom att finns det något att stjäla så finns det en tjuv. Mm. Tänker du kring det här, Patrik? Ja, alltså jag föreläser ju väldigt mycket och jag brukar ju alltid fråga hur ni arbetar med det här. Och de flesta säger att vi arbetar ju aktivt, men när man väl frågar vad ni exakt gör, då är det väldigt vagt. Jag vet ju att idrotten ligger ju efter. Och det är ju så att alltså, förövare eller pedofiler, de jobbar ju med barn. De jobbar inte inom äldrevården. Och 9 av 10 svenska ungdomar kommer i kontakt med organiserad idrott någon gång under sin uppväxt. Så det vore väldigt naivt att tro att den här problematiken inte finns inom idrotten. Och vi ser ju lite positivt nu att RF börjar ju svänga. Från att ha varit väldigt skeptiska till alla förslag vi har lagt fram så verkar det nu som Björn Eriksson börjar att förstå att det här är en viktig fråga. Kanske den viktigaste frågan av alla. Vad tror du det är som har gjort att man från idrottsrörelsen inte har velat liksom ta in den här frågeställningen i sitt arbete på det sättet? Det beror väl mycket på klubbfärgen, ekonomi. Man vill inte bli sammankopplad med sådana här händelser. Det är ett väldigt jobbigt ämne att prata om, även alltså utanför idrotten. Och idrotten har väl missat lite sin poäng vad de ska syssla med. Man försöker hitta den nya Zlatan, men förstår inte att det är en väldigt liten promille som blir världsstjärnor. Utan idrotten ska ju ta hand om ungdomar från unga ålder och kanske upp i högre tonåren. Och då ska de lämna idrotten med schyssta värderingar. Ja, men det handlar också om trygghet, tänker jag. Alltså att man kan prestera bra om man är trygg. Mm. Och det behöver, vi behöver veta att när vi skickar iväg våra barn så ska de kunna vara trygga. Men också få kunskap inte bara om idrott utan också om världen som handlar om är jag okränkbar? Ja, det är jag. Vad gör jag? Och så vidare. För att det är det som är problemet. Vi vet att 9 av 10 barn, deras berättelse kommer aldrig till myndighetens kännedom. Mm. Det är alltså 1 av 10 bara som gör det. Och den typen av siffror kan vi liksom inte ha. Mm. Vi måste kunna hjälpa barn. Och det här är ett sätt, inte bara de som blir utsatta inom idrotten, utan att de får kunskap om de blir utsatta utanför idrotten också. Mm. 13 punkter nämnde ni i det här brevet. Vi har plockat fram några av de punkterna för att visa lite hur
hur man tänker kring idrottsbrevet. Här är fem av de punkterna. Vad vill du trycka på främst av det här partiet? Ja, alltså utdrag ur belastningsregistret. Nu är det tyvärr väldigt få som är dömda i Sverige. Men klubbarna ska ju använda sig av belastningsregistret. Och sen integritets... Gör man inte det idag? Nej, utan lagen säger att klubbar kan ha möjlighet att göra det. Och de flesta klubbarna struntar i det då. Sen är det, skulle jag säga, för det är jag som har skrivit riktlinjerna och tagit fram vilka jag tycker är de viktigaste punkterna. Det är ju liksom såklart en viktig punkt, men det är precis som du säger. Det är ju väldigt få som blir dömda för den här typen av brott. Så att det är ju en väldigt, om man bara säger så här, men vi kollar belastningsregistret, sen gör vi inget mer. Då har man liksom inte förstått problematiken. Mm. Så att det är egentligen de första punkterna som är de absolut viktigaste. Att man ger kunskap till ledare och tränare så att de vet. Mm. Och sen att man också ger det till barn. Och det handlar inte bara om kroppslig integritet, utan också om könsnormer, hur ser det ut, varför använder vi ett visst typ av språk, varför är män förövare när det gäller sexualbrott till exempel. Den typen av frågor behöver vi också hjälpa barn med. Detta om idrottsbrevet. Tack så mycket för att ni kom hit, Patrik och Nina. Se till att gå in på idrottsbrevet.se för att få reda på mer. Tack.